All right, då har vi laddat upp för riktiga vrålåk. Här är bilar som går väldigt fort. Jag kör en Peugeot. Limans. Vad heter banan? Circuit de la Le Mans Saté. Saté, Saté. Och det är brutala bilar här. Och här banan i... Oj, jag fastnade man. Wow, vad de ska bråka med en. Kanske inte ska ut och latcha utanför vägbanan. Vi ska se om det går där lite. Korvet där. Ska se hur det går nu då. Ska se. Det är otroligt vad det... Ja. Mer åt Formel 1 bilar. Nu kommer vi till den berömda raksträckan här. Och det här är som sagt första gången jag kör på Forza 5. Här blev jag omkörd också. Sex växlar är allt vi har. Och det går fort. Och det vibrerar och skakar. Men vi ska se. Ja. En liten rolig notis är ju det att i Forza 4 var ju det när man passerar 320 km i timmen så hade ju de lagt in effekt som gav en att man fick som ett tunnelseende. Vilket var ju jäkligt häftigt. Som gav lite mer inlevelse på något sätt. Här så tycker jag väl inte att det riktigt blir så va? Nu var ju jäklar vad jag blev omkörd där. Det var precis som att ljudet bara dog av. Någonting har hänt med ljudet. Det låter väldigt science fiction här nu helt plötsligt. Mycket möjligt att ni också hör det. Oj, från väldigt hög hastighet till noll på... Kanske blev lite för mycket ljud i arbetsminnet. Nu verkar det som att jag kommer på plats igen. Det var ju jäkligt konstigt fenomen som hände där. Det är musik som pumpas lite i bakgrunden. Lite konstigt så här ljudbild måste jag säga. Men detaljerna på banan har i alla fall blivit mer. Mer att titta på. Det är till sitt onda eller goda, det får man själv avgöra. Jesus Christ. Spännande AI. Eller ja, de fångar upp hur andra kör och tävlar emot. Ja, nej, men det är en absolut en intressant och häftig upplevelse här att faktiskt sitta och klämma på Forza 5 i lugn och ro. Det skulle ju, kommer ju definitivt krävas fler timmar än så. Men ja, intressant. Spontant om detta loppet. Ja, det är över ljudbilden. Jag vet inte vad det var som hände där. Nej, men det är ju spelet i sig. Alltså, så här bara testat på nu från start och kört Audi med fyrhjulsdrift. Ja, det, alltså, i grund och botten så känns det ju absolut jättebra. Men det är ingen wow-upplevelse. Det, jag får inte riktigt den där explosiva känslan. Men det är absolut... Det är ju...
det häftigaste alltså bispelet hittills. Och med det tackar vi från Monsterbanan för oss. Ja, vi får ju göra ett lite djupare reportage om Forza 5. Den saken är helt klart. Men absolut, vi tackar för oss. Tack och hej.